Hej och välkomna till Pernillas kreativa handarbetspodd. Det är jag som är Pernilla. Och för er som har följt mig här länge på YouTube så vet ni att jag har den här YouTube-kanalen Pernillas kreativa. Där jag lägger upp instruktionsvideor inom handarbete. Och sen finns jag även på Facebook och Instagram under Pernillas kreativa. Facebook, inte sådär bäst aktiv. Egentligen lägger jag bara upp när jag har lagt upp något nytt på YouTube på Facebook. Instagram däremot så brukar den mer eller mindre nästan varje dag hamnar någonting i stories där jag visar vad jag håller på med. Sen finns jag också nu på Ravelry. Efter många om och men. Jag har inte riktigt orkat engagera mig och tagit mig tiden och göra ett konto där. Men nu har jag gjort det. Så nu hittar ni mig på Ravelry under Pernilla Einarsson. Och egentligen är Ravelry mest för min egen skull. Så jag kan sitta och hitta andras mönster. Jag gör ju för det mesta mina egna mönster. Men ibland kan det vara roligt att göra någonting som någon annan gjort. Och slippa tänka på, okej, hur ska jag göra det här nu? Och vad vill jag liksom lägga till? Och ja, det kan vara bara roligt att få göra någonting som någon annan har designat ut mönster på. Så som sagt, Pernilla Einarsson på Ravelry. Lägg gärna till mig som vän där. Det kan vara roligt att ha några vänner på Ravelry. Så jag inte sitter där helt ensam. Annars så kommer jag lägga upp en del av mina videor. Kommer jag lägga upp som mönster på Ravelry. Fast de är ju länkade till mina videor. Men där hittar man lite mer specifikt vilket garn jag använt och så. För jag brukar inte säga det i mina instruktionsvideor. För jag vill att ni ska ha en egen vilja att välja vilket garn som ni själva vill använda. Så därför brukar jag inte berätta vad jag använt för garn. Utan bara säga att jag använder garn och stickor som passar ihop med garnet. Men i alla fall, det här är ju då min första podd som jag gör nu. Och det känns jätteroligt. Jag har, det ser inte ni nu, men här framför mig har jag bordet fullt med saker jag tänkte visa och prata lite om. Mycket är ju saker som jag har gjort mönster på själv. Men jag har några saker som är andras mönster. Och som sagt, när jag har Ravelry så har jag suttit och kikat. Så jag ska berätta lite. Sen det sista, några mönster jag har hittat som jag är väldigt sugen på och ta tag i och börja göra efter. Men jag tänker vi börjar med, jag börjar berätta vad som är färdigt. Och så det är som det är mitt första avsnitt så blir det lite så här, okej, hur långt tillbaka kan jag backa och ta med saker? Så jag har försökt och begränsa mig till en del saker som jag har gjort i år. Sen har jag en tröja jag ska visa som jag gjorde förra året och det var lite bara för att det skulle bli någonting mer än bara sånt som jag har gjort mönster på själv. Och sen är det ju såklart inte allt jag har gjort utan jag har valt ut lite grejer som jag har gjort som jag tycker har varit lite extra roligt att göra. Så jag tänker jag börja med det jag har på mig. Och den här, fast i en annan färg, har ni nog sett mycket av på om ni följer mig på Instagram. Och även lagt märke till att jag kanske har på mig en, i alla fall en annan video som jag har lagt upp här tidigare. Och det här är ett eget mönster jag gjort då på en sommartopp som jag kallar Signe. Och den första jag stickade gjorde jag i den här färgen. Det här är lite mer mina färger egentligen. Men jag tänkte att det kunde vara kul att sticka någonting i en färg som inte är så Pernilla. Utan prova någon annan färg för en gångs skull. Så då blev det en ljusblå och så har jag den här gula toppen med. Och den här toppen har jag stickat i när jag fått ta fram min lilla låda. Jag har en låda där jag lägger i alla mina sådana här banderoller på garnarna. Lite för att se, och det här är banderoller från garnar jag har använt i år. Så jag tänker det kan vara kul att se sen när året är slut och se hur många banderoller jag faktiskt har. Sen är ju inte alla garn jag använder med banderoller för det är lite restgarn jag har och sen vet jag att några garn jag har köpt har tappat bort banderollerna till. Men ändå lite hum om sen när året är slut hur många banderoller jag har i min redan överfulla lilla kista. Men i alla fall, toppen Signe har jag stickat i Sannes linne. Och den, alltså jag tycker det blir jätteskön somrig känsla när det är linneblandat garn. Hade säkert blivit jätteskönt även i ett bomullsgarn. Så det är en av de sakerna jag gjort. Och den här stickade jag färdigt
igår kväll satt jag och fixade sista och också filmade klart det sista jag behövde till videon då som kommer upp om ungefär en månad. Sen, nu ska vi se vad vi ska välja sen. Jag tror jag fortsätter med högen på vad jag har gjort mönster på själv till först och sen så visar jag det som mönster andra har gjort. Och det här känns säkert många igen för det här har varit en väldigt populär video här på min YouTube och även nu har jag visat väldigt mycket på det här med, på Instagram. Så det här är mitt kattmönster Hermione som jag har på en mössa och på ett par pulsvärmare. Och nu ska vi se om jag hittar, jag tror jag säger rätt om jag säger att garnet jag använt till mitt kattmönster Hermione på både mössan och pulsvärmaren är vikinggarn superwash. Varmt, skönt garn tycker jag. Och smidigt att sticka i. Det här linnegarnet som jag stickat min topp i, det är så många små trådar och det kan jag tycka är lite jobbigt för stickar man på en bit och så märker man här långt nere så är det en av trådarna som hoppat ur. Och på den här toppen så, jag vet inte om ni ser det, men eftersom jag har stickat på den så ser jag och märker det. Men här vid så är det som en liten, liten större glipa mellan maskorna. Och det var för att jag lite längre ner hade tappat en tråd i garnet. Som, och då bestämde jag för att jag kommer störa mig ihjäl mig på den där tråden. Så då släppte jag en maska och drog ner. Och eftersom jag inte har blockat min toppen så jag har liksom inte lyckats trolla bort den här lilla glipan som blev när jag släppte maskan och sen plockade upp hela vägen. Men jag har i alla fall fått bort den lösa tråden som jag annars hade stört mig på. Så får jag se om jag kan få till det så att det inte syns så väl vad jag har släppt ner och plockat upp en maska om jag blockar den sen. Så fördelen med det här garnet är att det inte var några sådana trådar så mycket smidigare sticka i. Men varmt och skönt garn att ha som mössa och pulsvärmare. Och också mitt första flerfärgade mönster som jag har delat med mig av här på YouTube. Och folk verkar gilla det. Vilket känns jättekul för jag gillar det. Och mönstret är ju då döpt efter min katt Hermione. Som säkert ligger och sover nu när det är så varmt. Sen, och ni ser ju gula färger. Vi går på nästa som är en video som också kommer snart. Jag tror att jag har planerat att den här kommer innan toppen. Så att det är mindre än en månad borde det vara kvar då. Och det är en sjal som jag har stickat i ett alpackgarn. Och nu ska vi se om jag kommer ihåg. Jag måste nog gräva lite i min burk här igen. För det är två olika. Och jag tror att. Och anledningen till att jag har gjort med två olika, men det blev en ganska rolig effekt ändå. För tanken var att jag skulle sticka den här sjalen i bara en färg. Men sen så tog garnet slut. Det var liksom garn jag redan hade hemma som jag köpt för länge sedan. När jag var i Kiruna tror jag köpte det. Tänkte jag, men det här garnet räcker säkert. Jag hade fyra nystan. Men alltså, det blev en sjal som säkert går att användas, men den blev lite väl kort tyckte jag. Eller inte tillräckligt bred då. Så därför så var jag nere på min lokala garnaffär. Och köpte ett annat alpackgarn som är lite tjockare. Men det blev ganska rolig effekt på det att byta färg så det sista. Lite mer. Alltså det hände ju lite än att det bara var helt enfärgat. Så det kanske var bra att inte garnet räckte. Men det här nere det är Drops alpacka. Och sen det lite tjockare, mörkare, det är Sannes alpacka. Och jag tycker ju alpacka är så himla härligt garn. Både att sticka med och att ha på sig. Så som sagt, jag vet inte om jag sa vad sjalen, vad jag har bestämt att sjalen ska heta. Men det här är då min sjal Alfsol som då kommer komma upp inom en månad. För jag tror att jag har lagt planeringen att den här ska komma upp innan. Min signetopp. Och sagt, gult. Jag älskar färgen gult. Och
det är ju bra matchning på de här tre första sakerna jag har visat er. Sen ska vi se, det var det jag har stickat nu det senaste. Så jag tänker jag kan visa lite små grejer. Alltså det är så här, jag stickar, virkar och syr. Stickat, det blir väldigt mycket kläder. Virkat, det blir väldigt mycket alltså, små krams, lite dekorationer eller pyssel. Så till alla hjärtans dag, som ni kanske såg om ni har följt min kanal, så kom det upp video på hur man virkar hjärtan. Och de tyckte jag var jätteroliga och gulliga och virka ihop. Som fin dekoration eller liksom sätta som annat pyssel. Jag hade bara mina lösa liggandes. Men det går ju att göra massa annat med dem. Så det är det jag har virkat en av sakerna. Och sen som kom upp för en och en halv vecka sedan tror jag. Så var det ju mina små kaninäggkoppar till nu till påsk. Och sätta små ägg i. Och det är så himla roligt att se hur den respons det blir när jag gör såna här alltså saker på teman då, som hjärtan till allhjärtans dag och så små kaninäggkoppar till påsk. För de videorna tenderar i och få mycket bättre respons än alla andra videor. Så att det är kul att jag ändå, alltså det är ju väldigt säsongsbaserat. Det här är liksom mycket respons nu under kort tid, men det är ändå roligt att jag ändå vill satsa på att göra det här. För det är kul att se att så många uppskattar det. Så de två finns ju redan video på. Och jag kommer sen länka här nere i beskrivningen till även de som inte har kommit upp än, ska jag försöka komma ihåg att länka till när jag väl har lagt upp det. Så att ni hittar de här grejerna som jag själv har gjort mönster på och delar med mig av här på YouTube. Sen så har vi den här korgen som jag har virkat. Den här korgen använder jag som projektkorg, så att jag lägger ner ett projekt jag håller på med här i, och just nu har jag tagit ut mitt projekt för jag ska visa det sen, men annars så tycker jag den är perfekt. Den är så himla stabil, alltså sjunker inte ihop någonting, och ja, jag blev jättenöjd, den blev mycket bättre än vad jag tänkt att det skulle bli, och den här också, så har jag tänkt att jag ska göra video och dela med mig av framåt någon gång i sommar har jag tänkt. Sen, ja just det sa jag inte om kaninäggkoppen och hjärtanet, men det här vet jag inte vad jag har använt för garn till, utan det är någonting jag har tagit bland mina restgarner. Den här däremot så har jag använt hooked spaghettigarn, som är ett bandgarn, eller, ja det är tyg, trikåtyg, så det är väldigt stretchigt, vilket jag tror gör att den blir mycket stabilare än om man skulle göra med ett bandgarn som är stelt. Fast jag vet inte, jag har inte gjort något med något helt bandgarn. Men jag tänker, för det här drar ihop sig lite när man virkar med det. Och det är därför jag tror att det blir så bra stadga i det. Så ja, det var de sakerna jag har virkat. Jag tänker att vi ska kolla på saker jag har sytt. Så på sydda saker så har jag en jättesöt kjol som jag sydde ihop. Och som behövs strykas för den har blivit helt tillskrynklad. Provsydde. Tyget har jag köpt på Panduro för ja, kanske ett halvår år sedan, och som bara legat och väntat på att bli något, och det blev till slut då en jättesöt kjol. Och det här är också någonting, det här är prosigt då, för att jag tänkte göra en video på hur man syr en sån här jätteenkel kjol, så det är också någonting som dyker upp framåt sommaren. Sen har vi mina necessärer och ska se här, jag har 4 stycken necessärer jag sytt i olika storlekar, och jag har stoppat ner dem i varandra bara för att de inte ska ta så mycket plats, för just nu så har jag ingen användning av necessärerna, så att de står bara och väntar på att bli använda någon gång. Så nu måste vi se här. Som sagt, 4 olika storlekar. Och de här kommer det komma en video på nu på söndag. På hur man syr alla 4 olika storlekar. De syrs egentligen likadant. Det är bara måtten för att få till de olika storlekarna som skiljer sig. Och tygerna. Nu måste jag tänka så jag säger rätt. De här 2 manchestertygerna har jag köpt på... Nu står det helt still i huvudet.
vi pausar lite så ska jag gå och kolla upp. Det här har jag missat. Gå och kolla upp varifrån jag köpt mina tyger, för nu får jag helt hjärnsläpp. Så, då har jag kollat upp. Jag tycker att jag har förberett och planerat så mycket. Och det ser inte ni, men jag har en liten fusklapp här så att jag inte ska glömma bort vad jag skulle berätta om saker. Ändå så missade jag att kolla upp var jag har köpt de här tygerna som jag inte kommer ihåg i huvudet då. Men jag kan börja då med de här två som är i Manchester. Det tyget har jag beställt från Stoff och Stil. Och inuti det här har jag något tyg som jag bara hade bland mina resttyger, så jag har inte någon koll på vad jag köpte. Inuti den här så har jag ett jättegulligt med små rosa paraplyer som jag för många, många år sedan köpte på Olsons. Och sen har vi den här med några fina gröna löv på. Yttertyget är köpt på Panduro. Innertyget misstänker att jag kan ha köpt det någon gång på Olsons. Och sen den största. Det här jättefina tyget med solrosor. Och den kan jag faktiskt till och med kolla upp vem designen var på tyget. För jag köpte på Snork. Och designen, nu måste jag kolla på min fusklapp så jag säger rätt. Johanna Alad har designat det tyget. Och något grönt innertyg, misstänker att det också har köpt på Olsons någon gång för länge, länge sedan. Så de här necessärerna har jag sytt nu då. I olika storlekar så att man kan anpassa vilka storlekar man behöver. Och det kommer en video på nu på söndag. Sen tänkte jag då, det börjar bli trångt här på bordet när jag flyttat bort alla mina grejer som jag visat. Nu tänkte jag då att jag ska ta och visa saker som jag har gjort färdigt som jag inte själv har gjort mönster på. Och, oj, tappar jag ner min lapp med mönstret. Vi börjar med de största. Och det här har ni också som följer mig på Instagram fått se en hel del. Och det är en blå klänning sydd i ett linnetyg som jag köpt på min lokala garn- och tygaffär. Som jag nog aldrig har nämnt vad den heter, men Gittans syskrin heter det. Jag känner ju henne för jag har arbetat praktik där, så jag brukar gå dit och handla när jag behöver något. Så det här blåa tyget har jag varit och köpt ner hos henne. Och sytt en långklänning och jag har sytt fast lite spets i ärmen på den. Jag vet inte än om jag verkligen vill ha spetsen där eller inte. Jag låter den sitta kvar så får jag smaka lite på det. Annars så tar jag bort den och så får det vara utan spets. För jag tänkte att det kunde vara kul. Inte bara köra en helt enfärgad, enkel men väldigt fin klänning. Tänkte jag, men då lägger jag till lite spets och ser om det kan tillföra något lite extra. Men jag har inte bestämt mig för om jag tycker att den tillför något eller förstör. Men så den har jag sytt färdigt och jag har ju sytt massa klänningar i den här modellen. Mönstret är New Look 6262 antar jag man ska söka för att få fram det mönstret. Och det är egentligen en kort ärmad klänning eller ärmlös klänning. Så att jag har gjort om en del som ni kan förstå på framförallt den här klänningen då. Som jag har lagt till långa ärmar och förlängt så att det blir en lång kjol. Sen har jag även gjort om halsringen. För jag gillar inte den här typiska halsringen som är på det mönstret. För den sitter så himla nära halsen. Och jag kan tycka det blir obehagligt om det sitter och stramar för mycket mot halsen. Så jag har förstorat ut ringningen lite. Så, oj. Så den har jag sytt nu det senaste. Och sen har jag även sytt en jättefin somrigklänning som är kortarmad och kort, eller så lång kjol som det är. Och det är den här. Den har ni som följer mig som sagt på Instagram får se mycket på mina klänningar. Så här har vi den. Och jag tycker den är så himla söt. Och det var precis att jag hade tyg så det räckte. Tyget har jag köpt på Panduro. Och ja, som sagt, det var precis att tyget räckte till att sy klänningen. Så jag tror, undrar om jag har fått sätta. Jag brukar försöka att jag inte vill ha en söm bak i kjoldelen. Men det fick jag ha nu på denna. För att jag fick verkligen lägga mönsterbitarna kors och tvärs för att få plats. För jag tror att jag hade en meter tyg. Kanske.
ungefär. Och jag tror att mönstret säger att man ska ha ungefär 1,5 meter. Så att jag fick verkligen pussla för att få plats med alla delar. Men jag blev nöjd. Den är precis att jag kan ha på den. Jag fick försöka sy ut den lite. Jag hade inte klippt tillräckligt med sömsmån vid ärmkullen. Så att den blev, och ärmhålan. Så den blev lite tajt. Men jag sprättade upp och försökte sy ut så nära den overlockade sömmen jag kunde. Så att nu sitter den lite bättre. Den är på gränsen till lite för tajt. Men det går nog att ha på sig den ändå. Den är så fin. Så man får stå ut. Man är liksom lite låst i armarna. Kan inte röra sig ordentligt. Men man får stå ut. Och sen, det var det jag har sytt. Virkat har jag inte gjort någonting efter någon annans mönster. Jag virkar ju inte sådär jättemycket att virka. Så blir det ju mest små figurer eller någon inredningsgrej. Däremot stickat. Och det här har ni säkert kanske sett om ni har kikat på min kanal innan. Så ni sett den här förut. En tröja jag har stickat i Sannes alpackgarn. Och jag försökte hitta om det var någon designer så på den. Men den där jag hittade är liksom den som är framsidan på den här broschyren. Och det står bara designers Sannes. Om man slår upp och tittar på bilden. Vad den bilden är här. Så här har ni hur deras ser ut. Och som ni ser så har jag lagt till lite extra. Så jag gjort om lite. Nederkanten har jag lagt till det mönstret som är här vid. Vänt det så att det blivit upp och ner. Och satt det ner till i kanten och runt handleden. För jag tyckte det var lite roligare om det hände lite där också. Det här var ju mitt första projekt som jag stickade med flera färger så här. Och jag började ju, den här stickas nerifrån och upp. Så jag började ju här nere. Och eftersom jag inte stickat med flera färger innan så stickade jag alldeles för hårt. Om man jämför. Jag har stickat med samma storlek på stickan. Och då kan ni förstå att jag har stickat hårt om ni ser skillnaden på hur det ser ut där nere. Och hur det ser ut där uppe. Och det har gjort så att jag kan ha på med tröjan. Men det är lite störande för här ner till så stramar den åt. Och det är så tajt så att mudden gärna viker upp sig. Och jag får ju över den på armarna men sitter väldigt tajt runt handleden. Men nu har jag lärt mig hur jag ska göra när jag stickar med fler färger. Och jag är jättenöjd med min tröja ändå. Och som sagt alpackgarn. Det är så himla gosigt och skönt att ha på sig. Och härligt att sticka med också. Så där har vi alla de plagg och grejer som jag har gjort färdigt. Så har jag ju lite saker där jag känner att det här kommer bli en lång första podd. Nu när jag har så mycket grejer med. Men jag tänker att då har jag betat av det. Och så får vi se hur mycket hinner jag har gjort till nästa gång om ungefär en månad ungefär tror jag kommer lägga upp. Den andra torsdagen varje månad har jag tänkt satsa på att lägga upp en ny podd. Men vi håller på rätt på nu då. Mina pågående projekt. Och det är ju. Jag har bara pågående projekt som är stickat och sytt. Håller på med virkat också. Men det är lite hemligt. För det har lite med tema på midsommar att göra. Jag planerar och jag är inte riktigt bestämd mig för. Om jag ska köra på det. Så jag tänker att jag visar inte det. Så att ni inte tror, får förväntningar om att det kommer dyka upp videor som kanske inte kommer upp. Men jag har ett virkat projekt på gång. Men som jag kommer inte visa det. Däremot så har jag 3 stickade projekt på gång. Skrapa fram allt. Dels så stickar jag en kofta. Och de stickade grejerna det är mönster jag håller på och testar och gör själv. Så jag har bara börjat på ena. Framstycket på min kofta. Och det här mönstret som jag håller på att sticka i är ett mönster som jag har gjort själv som jag kallar Hedvig. Och ja, som sagt, påbörjat en kofta i det. Garnet, nu ska vi se om jag hittar någon lapp på det. Det är Permins Ester som jag stickar med. Och jag provstickade en lapp först där jag bara stickade med en tråd.
Vilket blev lite löst och sladdrigt. Så just nu så sticker jag med dubbeltråd för att få lite mer stadga i koftan. Annars så skulle den bli den så väldigt slirvig. Kändes som när jag stickade min provla. Så därför stickar den i dubbelt. Så det är många nystan att ha koll på här nu. När jag stickar med två färger med. Så den håller på med. Och den är tanken att jag ska provsticka nu. Och det ska komma upp en video framåt hösten på det. Likaså så provstickar jag på en tröja. Och det är också mönster. Som jag har gjort själv. Och jag kallar det här mönstret för Embla. Men jag ska tänka lite. Jag har så många grejer på gång så jag måste säga rätt namn som jag gett dem. Så det här är mitt mönster Embla. Som jag håller på att sticka då en tröja i. Och det är Vikings Superwash. Det är samma garn som jag använt när jag har stickat mitt kantmönster Hamjauni. För jag tycker det är ett härligt garn. Så jag tänkte, då kör jag på med det. Och det är samma gula färg i det här mönstret som jag använt till mitt kastmönster Hamjauni. Så det håller jag på med. Och den är, som sagt, ska också komma en video i tanken på till hösten. Om provstickningen går bra på det här då. Så kommer det att dyka upp förhoppningsvis. Sen håller jag på. Ja hej! Kom du nu. Här har vi min Hamjauni. Oj, du vill spana ut genom fönstret. De gör grejer här ute. Det är ju dig. Inspirationen på namnet till mitt kattmönster har kommit. Hamjauni. Kelesjukan. Det tredje projektet jag håller på att sticka på. Det är lite restgansprojekt. Men jag bara provsticka lite för kul. Eller för nöjes skull. Så det här mönstret kallar jag än så länge för kullar, för att jag tycker att på det här sättet som jag stickar så ser det ut som att det är massa landskap som är med kullar då. Och jag stickade med dubbelt garn för jag tycker att det här garnen jag använde var så tunna trådar. Och jag gillar inte att sticka med för tunna stickor. Så då tog jag dubbelt garn. Så jag har tre olika melerade garner. Så dels det här lila. Sen det här grönbruna. Och sen har jag ett gul-orange som jag bara lite titt som tätt byter och varierar med. Så jag stickar inte på något speciellt sätt med tanke på färgbytet. Utan jag bara byter när jag känner för det. Och får se möjligtvis att jag lägger upp någon instruktion för hur jag har stickat för att det ska bli sådana här kullar som jag säger då. Många trådar att fästa sen känner jag. Men det blir ett projekt för sig. Sen när den är färdigstickad. Och alla de garnerna var restgarner. Så att jag har inte någon koll alls på vad det är för material på garnerna. Eller varifrån garnerna kommer. Sen har vi det jag håller på och syr. Vilket kanske inte blir så jätteroligt att titta på. För det är svårt att visa. Eftersom jag bara har klippt ut alla delar. Men jag kan ändå berätta vad det är, så kommer jag förhoppningsvis visa det någon gång sen när det blir färdigt. Det har legat någon vecka nu i lådan. Systern var här och hade sylan. Så det har jag också lagt upp på Instagram. Hon sydde en klänning. Och medan hon var på att sy så klippte jag bara ut. Målade upp mönster och klippte ut. Så alla de här mönstren är från olika oktobertidningar. Och det är kläder till min son. Ett plagg är till mig. Men här är ett par gröna byxor med ficka. Här har vi fickpåsarna. Sen har vi gult tyg. Jag håller bara upp en liten bit här. Mellan bakstycket då. Så blir en långarmad tröja. Och det här är liksom ingen akut egentligen när jag är färdigt. För det är storlekar som han förmodligen inte kommer kunna ha förrän framåt hösten. Men det är bra att vara beredd när det väl ska byta storlek att man har några kläder. Sen har vi samma byxa som det gröna. Ska jag göra ett par gula med. Mina färger. Eller i alla fall den gula. Den gröna vet jag inte om det är min färg. Det är en väldigt så här typisk grön barnklädesfärg. Sen, våran son älskar våra katter.
och gillar att titta på katter överlag. Så det var i början av december tror jag såg på tygfabriken i Huskvarnas Instagram. Så la de upp att de hade fått in det här tyget i sin butik. Och kanske 2 veckor efter de hade lagt upp det så var jag förbi. Så att då kollade de om de hade det och då var det slut. Sen såg jag nu i början av året tror jag det var, så la de upp ett nytt inlägg på Instagram. Att de hade fått in bland annat det här tyget igen. Och då ringde jag till min mamma som jobbar inte allt för långt därifrån. Och sa, snälla åk dit efter jobbet och köp det här åt mig så att det inte hinner ta slut igen. För jag kände att det här måste jag ha för våra son då älskar katter. Så det här ska jag göra en t-shirt i. Bland annat till sonen då. Jag hade gärna gjort en t-shirt till mig men jag köpte bara 1 meter tror jag. Så att det blir ingen t-shirt till mig. Men en t-shirt till sonen. Och ett par små shorts ska det bli också. Som ska få ha en gul mudd. Och sen räckte tyget till ett litet plagg till mig med. Så till mig så blir det ett par trosor med katter. Jag tänkte jag ville ha någonting i det här tyget själv. Och då fick jag ta vad det räckte till på det lilla som fanns kvar när jag klippte ut honom. Så ja, det var de projekten jag har på gång. Och allting jag har gjort färdigt. Fastän som jag aldrig har gjort en podd innan så är det betydligt många fler saker. Men allt som är gjort färdigt, eller en del av det som är gjort färdigt under det här året. Och tröjan från i höstas. Sen tänkte jag, som jag är ny på Ravelry så har jag inte hunnit kolla så där jättemycket. Men jag brukar göra mönster själv. Och så jag brukar inte vara inne och kolla så där jättemycket på andras mönster. Men det är emellanåt som jag känner att åh vad skönt är det att då göra någonting där inte jag behöver tänka på hur, alltså, hur mönster ska vara, hur mycket jag ska maska av för armhålan, hur jag ska tänka på vilken halskant jag vill. Alltså inte behöva hålla på att tänka på hur jag ska designa och forma eller formge ett mönster. Utan bara sticka på och läsa någon annans beskrivning. Bara okej, nu gör jag så här. Och det bara sticka på tills det är färdigt. Och så gör jag nästa del som de har skrivit i mönstret. Så jag har hunnit kika lite på Ravelry. Eller det första nu jag tänker säga att jag är sugen på, som jag faktiskt var nere på min lokala garn- och tygaffär idag och kollade om hon hade något garn som kunde funka till, vilket hon inte hade, utan nu ska jag få kika lite och se om hon kan beställa hem något garn. Och det här mönstret kom jag i kontakt först med på Sofies stickdagbok, en podcast med en tjej från Umeå tror jag. Det var ett av hennes, bland hennes första avsnitt som hon visade upp den här tröjan. Och jag kände bara, den där måste jag göra. Och nu vet jag inte om jag säger namnet rätt. Men jag skriver ju allting här nere med så ni ser vad det är jag försöker säga i alla fall. Men Ishell, kanske? Av, jag måste kolla min fusklapp. Catherine Clark. Jättesnygg tröja med alltså massa stjärnor och så månfaserna. Och jag kände bara, den här måste jag göra. Så jag lagt till den bland mina favoriter på Ravelry. Och nu, om det var 2 veckor sedan eller gammalt, så kunde man ladda ner det mönstret gratis. Och då passade jag på att göra det. Så som sagt, jag var ju nere idag då och skulle kolla efter garn. Men hon hade inget, så vi får se om jag lyckas hitta någonting hon kan beställa hem åt mig. Så att jag kan påbörja den. Egentligen behöver jag inte något nytt projekt som är så stort heller. Eftersom jag håller på med både en kofta och en tröja med eget mönster. Men jag känner bara att den här jag måste ha den. Den var så snygg. Så ja, får se om jag lyckas lösa med garn och kan börja sticka på den så den kanske blir färdig framåt hösten. Så den är i alla fall en på min vill göra-lista. Sen så kikar jag runt lite och jag vet många pratar ofta. Så jag har ju kollat på en del poddar med handarbete och många pratar ju om Petit Knit. Och när jag scrollade igenom så dök det upp ett av hennes mönster. Så hennes, ska jag kolla min fusklapp så jag säger rätt igen. Ankes sweater. Blev jag väldigt sugen på. Och jag har inte planerat någonting för att köpa garn. Men jag har lagt till den bland mina favoriter. Så att jag kommer ihåg att det är den där
vilja göra. Sen så var det en, måste jag kolla igen, en tröja, det var bara tröja jag hittade som jag ville göra. Jag ville göra någonting som jag kan använda. Jag känner sjalar, har jag så många att säga, som precis har gjort en sjal med eget mönster. Men det känns som sjalar har jag så mycket av, och det brukar gå åt så mycket garn till en sjal också, bara för att de ska kunna bli tillräckligt breda. Men det var i alla fall en tredje tröja som jag hittade som jag blev sugen på. Och den heter Wool and Honey av Andrea Mowry. Och ja, ull och honung. Det var ju som, vad säger man, honungsrutor. Lite så här upp till på tröja. Jag tyckte den var jätteläcker. Så den blev jag också sugen på att lägga till i min favorit. Så vi får se om jag hittar något tag i och sticka alla de här tröjorna någon gång. Jag är i alla fall väldigt sugen på den här, om jag nu säger rätt, Ischel tröjan med stjärnor och månar. Det är också spännande att se, för det, alltså, när man kunde ladda ner det mönstret så har jag liksom skummat igenom mönstret lite, och så många diagram, och jag blir så här, rena motsatsen till hur jag tänker när jag gör mina egna mönster. Jag försöker göra så enkelt som möjligt och följa med utan att bli krångligt, och det är ju för att jag försöker dela med mig av videor. Ibland kan det vara svårt och förmedla allt i en video, tycker jag. Ibland känns det som att det hade varit lättare att bara skriva mönster, men det är ju videoformat jag vill dela med mig, just för att verkligen kunna visa momenten, hur man gör. Och för ibland, jag vet själv, när man var nybörjare framförallt och läste, eller det kan fortfarande vara så om man läser någonting och bara, va? Vad menar de? Jag fattar inte. Och även om man sitter och försöker göra det som står, man bara, det här går inte. Och då tappar man ju helt lusten på att fortsätta om man inte vet hur man ska göra. Så, men det mönstret är jag fast sugen på. Det blir kanske lite utmaning. Också första gången i så fall som jag ska försöka följa ett mönster på engelska. Så det blir spännande om jag lyckas lösa garn med. Jag har lite och ska kika igenom, se så att vi kan, så hon kan beställa hem åt mig. Så att jag kan ha massa stora projekt på en gång. Men ja, det var allting jag hade för det här avsnittet. Och det känns som att det kommer bli ett väldigt långt första avsnitt. Jag räknar inte med att det blir lika långa avsnitt här efter. För som sagt, det här är ju många saker jag har gjort under en längre period. Och påbörjat under en längre period. Så till nästa gång lär jag inte ha så här jättemycket färdigt gjort, kanske. Det blir väldigt hoppande mellan vad jag gör, eftersom en del saker måste jag påbörja tidigare och göra färdigt, med tanke på att jag ska lägga upp instruktionsvideo på det. Och till exempel min tröja och kofta, de har jag deadline till i alla fall början av augusti, räknar jag med att jag behöver vara färdig för att jag ska hinna fixa videor till hösten på det. Så jag menar, det är sånt som jag gör lite när jag har tid eller får lite lust med det. Men ja, det var allt för den här gången. Så får vi se hur mycket mer jag har hunnit göra till nästa avsnitt, som dyker upp då andra torsdagen i maj. Så ni får ha det bra så länge.